Ja, då ska jag berätta hur det var på Liseberg. Som ses har jag kvar bandet. Se om det kan stå Liseberg. Så står det Liseberg här då. Och så står det upp och ner då. Och det är det band jag hade inne på Liseberg. Så nu ska jag berätta hur det var. Jo, det var bra. Jag var inte lika trött den här gången. Och jag vann faktiskt på ett chokladhjul den här gången. Ja. Jag vann andra pris. Jag så vann jag denna ask. Eller denna ask. Denna påse med plopp. Gott. Det är gott med godis så att jag vann plopp. Jag var nära att vinna stor vinst. Men jag vann denna till slut. Ja. Så jag körde mest på plopphjul. Förra året så vann jag ju procenthjulet då. Nej. Jag menar Oreo-hjulet. Så att ja. Jag vann denna gången. Och hur var det på Liseberg? Jo, det var bra. Jag åt pannkaka en gång. Ja. Och så tacotallrik. Nachotallrik var det. Så att ja. Och så stannade vi till ett stopp innan vi drog till Göteborg. Yes. Och du Emelie Berggren, grattis för den stora Oreo-vinsten du vann i år. Grattis. Och jag kommer nysa nu. Jävlar. Jag nös lite. Ja, det är sällan det händer mina inspelningar att jag nyser. Oj. Jag blir alldeles täppt i näsan blir jag. Ja. Och så hade jag keps på mig hela dagen också. Jag skulle köpa en helkeps, men jag tycker inte jag passar det. Nej, det var inte min stil, var det inte. Nej. Ja, men det var den. Jag vill berätta hur det var på Liseberg del 2. Dagen på Liseberg del 2. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera, sprinkla och dela som alldeles video. Ha det så bra. Hej då.